Ja. Vad tycker du om dokumentärer till exempel och den typen av program då? Ja, det här är en fråga som vi har tagit upp flera. Ja, men du då? Ja, nu börjar det här. Alltså, nej, men hörni, har ni något svar här eller? Nej, det har hon aldrig haft. Nej. Jag är mest nyfiken på ditt svar, Sissela. Alltså, hörde du det? Exakt. Hörde du vem han var nyfiken på? Det är jättebra. Tack så jättemycket. Hallå? Det är väldigt privat. Vem tog tack, över hela samtalet? Vill ni ha kvar SVT som det ser ut idag? Jag är nyfiken på... Ja! Det vill jag. Eller nej, det vill jag. Ja, det vill jag. På vissa sätt. Vadå, på vissa sätt då? Ja, hur har jag sagt det? Nej, det har du inte sagt. Har du inte sagt? Nej, men du har inte... Var fick du luft ifrån? Men det är som näbba så här. Jag försöker driva programmet. Du försöker driva med mig helt. Nej, det gör jag inte. Jag undrar, jag vill ju veta vad du tycker om SVT. Lugna ner dig. Jag är förhållandevis ganska lugn tycker jag. Alltså bara sluta nu. Lägg ner. Ska jag sluta ställa frågor? Ja, okej, då lägger vi ner. Sissela Kyle, ge henne en varm applåd.